Hallå, välkomna! Kitchen Sessions är igång igen. Den här gången så har vi lite oflax. För att de har bestämt sig för att bygga här vägg i vägg med oss. Så ni kommer få stå ut med lite brummande, rummande och grejandes. Så det här avsnittet döper vi helt enkelt till One Hit Wonder. Idag ska vi göra creatures av små plastisol, gummifiskar. Och vi ska skapa de här med ganska enkla medel. Vi ska använda det här. Det här är Sculpit. En fantastisk lera som man knådar så här och så formar man den till det, ja, till den typen av bete man vill ha liksom, eller form på bete man vill ha. Och sen så bakar man av den lite snabbt i ugnen på 130 grader. Sen ska vi använda oss av silikon och sen så ska vi gjuta de här. Och det här är en otroligt, jag tycker det här är jätteroligt att hålla på med. Och just när man gör creatures så är fördelen med det att det finns egentligen inga rätt och fel liksom. Bara det rör på sig i vattnet. Det ska ju oftast liksom, en creature är en rymdinsekt. Eller en liten kräftimitation eller en liten skadad fiskimitation eller en liten mask eller någonting liksom. Och då, det roliga med dem är att om du tänker på insekter, de har ju alltid liksom, de är väldigt organiska i formen. Jag menar, som, här har vi gjort en liten trollsländig imitation liksom. Och då, jag skulle säga, ju mer skavanker beten har, desto finare kommer de bli sen när man gjuter dem. Det är ju då de blir levande. Och man behöver inte så mycket grejer när man gör det här. Man behöver Sculpit. Du behöver någonting att lägga dina kreationer på när du ska baka dem i ugnen. Så det måste vara någonting som tål värme, som inte liksom viker upp sig eller så. Om du tar liksom exempelvis en stor plastskiva så kommer den vrida sig och då har du ju förstört det hela. Men du behöver en statisk planka eller någonting. Så att vi använder oss av en träbit i ädelträ som är väldigt hård. Du behöver lite olja. Du behöver en linjal, en liten kniv. Några sådana här lerverktyg så du kan forma. Du behöver en sked och du behöver en bunke att blanda silikonet i. Ja, det är ungefär det du behöver. Du behöver lite superlim också och sen så någon form av smörjfett. Det som är fiffigt när du jobbar med Sculpit är att du kan ju sitta och göra det här precis var som helst. Du kan sitta framför tvn, du kan sitta i passagerarsätet när någon kör en bil eller i båten när ni ska iväg till spotten. Eller som här vid köksbordet. Så det jag tänkte att vi skulle göra idag, vi ska göra några olika. Men vi ska göra en variant som är som en, ska vi säga, det är som en liten mask eller en 1000-foting med en draksvans. Så nu kör vi! Då är det så här, Sculpit, det kommer ju ett sånt här block och det är ganska hårt liksom. Och lite så här, det ramlar lätt sönder. Men när det blir lite varmt, det vill säga värmen från din kropp och arbetet sätter igång det och då blir det lite mjukt efter ett tag. Det blir väldigt formbart och enkelt. Det är bättre än den bästa pastadegen nästan. Då tänker jag att vi ska göra en snarlik den här rackaren. Den här är ju perfekt exempelvis att köra på en dropshot. Eller man nedriggar den eller med ett vanligt jigghuvud eller om du kör en Carolina. Du kan liksom släpa fram det här eller hasa fram det här mellan bottenstenar, lite gräs och grejer. Och vi kommer gjuta de här extra soft plastisol. Och då kommer de bli väldigt, väldigt lättröriga och statiska. Det man bör tänka på när man gör creatures också är att få dem så organiska som möjligt. Så att de här små skavankerna, de för ju över sin rörelse till vattnet. Och det sprider sig i vattnet. Då känner abborren de här grejerna. Så att de här typen av beten, de är gjorda för att fiska sakta, bottennära med lite rörelse. Så man kan säga att den här typen av beten brukar man kalla för finessbeten. Så då behöver vi en liten klutt så här. Och då brukar jag jobba upp den så att den blir liksom mjuk och härlig och god och fin. Jag skulle säga max 12 cm bör den här rackaren vara ungefär. Ja, där har vi 12 ungefär. Och vi ska ju tunna ut den här så då bör vi klutta av en bit. Fortsätter det här. Väldigt terapeutiskt där. Man brukar ju säga att
Det mest jordnära en människa kan göra för att väcka liksom gamla trauman och minnen, det är att jobba med lera. Vi får se här om jag bara spårar ur helt plötsligt när jag sitter och håller på med det här. Jag tror ju inte det, men man vet ju aldrig. Som jag sa där, fördelen när du gör det här är att arbeta på materialet som du ska stoppa in i ugnen sen. För det här blir ju väldigt mjukt när du har jobbat med det. Så att om du ska flytta upp det exempelvis från bordet eller arbetsbänken som du jobbar på till den här plattan, så är det risk för att det kan få lite skavanker. Det kanske inte gör någonting, tvärtom, det kanske gör det bättre. Men tänk på att försöka jobba direkt på platsen där som ska in i ugnen. Ett litet hack. Då har vi liksom en... Den är ju inte liksom helt rak eller clean som den exempelvis lätt blir om du jobbar med trä eller någonting annat. Utan den blir organisk. Så då tar vi av en bit till här. För vi ska göra en som en liten svans på den här. För den där svansen kommer ju flärpa lite i vattnet när vi liksom vevar händerna eller knycker händerna. Liksom. Så jag ska faktiskt sätta på mig ett par glajjor. Så. Nu börjar det liksom... Jag ska slå vad om att precis den här formen som är här. Om vi skulle köra den med en Carolina rigg, precis som den är nu, så skulle den här fånga fisk och knycka hem den lite grann. För det är som en liten vertikal jigg nästan. Liksom. Det här kommer ge väldigt mycket rörelser i vattnet här. Så jag gillar att forma till den här padden, eller padden, vad ska vi säga, skedformade grejen liksom. Så att den blir lite konkav eller liksom lite tungig sådär. Så. Nu har vi liksom gjort den lite mera aggressiv kan man säga. Vi skär till den lite mer där på kanten. Pressar vi ut den lite. Så trycker du ut lite grann sådär. Det här är så mjukt och följsamt det här materialet liksom. Otroligt mjukt. Så, då har vi hela den delen klar. Sen vill jag även ha lite delar här på sidorna som kommer göra så att du får vibrationer i vattnet. Så vi kommer liksom skära ut den lite grann. Då tar vi en kniv eller en skalpell. Och så börjar vi här uppe. Lägger vi ett snitt så och så drar vi ut den. Då får vi en sån här räffla. De där kommer ge vibrationer i vattnet. Och det kommer göra att hela den här shapen blir ganska levande. Och då kan man ju dra ut dem om man exempelvis då vill ha mycket liv. Då drar man bara ut dem här. För när vi bakar det här i ugnen, då blir det här fast. Och sen när vi gjuter av det med silikomet, då får vi en precis samma shape liksom. Så. En sida. Och sen så gör vi samma sak på nästa sida. Och då är det ju härligt om man kanske gör det i samma nivå liksom. Så blir det estetiskt rätt. Det är inte ett måste. Man kanske vill att den ska vara helt shapey liksom. Kan ju bara tänka dig att släppa en sån här på ett schysst göseko exempelvis. Skulle ju bara säga tjongigongi liksom. Så. Där har vi den. Ser ut som nästan vilken amerikansk bass creature som helst. Sen så vill jag ha lite liv i ovansidan också. Och då tar jag det här är en sån här klassisk spatel för att forma lera när du drejar exempelvis eller någonting. Eller om du ska blanda ut mycket liksom oljefärg eller någonting sånt. Men de här funkar utmärkt till det här. Så då gör vi bara ett mönster ovanpå. Då trycker vi lätt ovanpå så här. Och som jag sa, ju mer organiskt det är, desto mer naturligt kommer det se ut. För insekter, de har ju en jäkla massa pansargrejer och prylar på sig liksom. Och det här går ju även, den här tekniken går ju också att göra även när du gör en vanlig kedjig exempelvis. Då blir det ju som fjäll liksom. Så. Ser de här härliga fjällen. Och de där kommer ju liksom, om du kollar på den här lilla buggen jag har gjort här. Silikonet är ju så bra så det är liksom, det återspeglar exakt det som är här. Och sen så vill jag ha lite rister på den här padden också.
Då gör vi samma sak här. Och du behöver ju inte ha en sån här. Du kan ju göra det med en linjal eller en kökskniv. Så här är ju liksom sky's the limit. Du skulle ju kunna ta en visp liksom och bara trycka liksom, så får du såna här konkana liksom, organiska kurvor liksom. Här har ni en. Väldigt organiskt, väldigt snabbt. Alltså ni ser, jag är inte så här super noggrann här, utan jag tror på det där organiska. Det organiska kommer ge mer fisk än att ha någonting som är helt statiskt. Liksom. Och här är det bara härligt om det sticker ut lite extra åt något håll, för då kommer det ge extra vibrationer i vattnet. Ska vi se vad den här blev då, hur lång den blev? Ja, den blev ju 11,6 centimeter. Så, då har vi den creaturesen klar. Sen kan vi även göra en bug eller en kräftimitation som är väldigt populärt. Och då, en kräfta ser ut som en kräfta. Men det finns ju även olika bugs i vattnet. Olika syrsarter och sånt som ser ut som liksom nästan som en kräfta. Och det brukar man kalla den här typen av shape. Vi kallar ju dem oftast för kräftimitationer här i Sverige. Men som exempelvis i Japan och USA, där bassen liksom, när de har hållit på med det här sedan 70, längre än tillbaka, då brukar det kallas för bugs, den här formen liksom. Och de får ofta en slagig form i vattnet. För om du tänker, de flesta insekter och kräftdjur som har klor, de simmar ofta med svansen bakåt. Så då, svansen är det som för. Så att då riggar man dem ofta från den här delen, så klorna får agera paddel. Om du tänker en tjäderjigg, då riggar man ju framifrån, så är det paddeln som simmar här. Men här är det klorna som liksom flärpar omkring i vattnet. Och de här är ju superenkla att göra också. Så vi gör en liten bug också. Den magiska skalpiten. Då börjar vi med att göra en kropp. Och då, i vissa sjöar kan man gå upp i storlek, för där är liksom abborrarna inte så selektiva. De klipper gärna ett större bete, och i vissa klipper de mindre beten. Och det är samma med säsong liksom. Det där är också väldigt säsongsbetonat. Så att någonstans mellan 8 cm tror jag är ett bra riktmärke på en sån här. Här har vi då kroppen. Och nu gör vi det här super basic liksom. Bara så att ni ska förstå tillvägagången. Sen kan man ju nörda in i det här. Man kan ju baka av de här i ugnen. Och sen kan man ju sitta och justera dem med fint sandpapper. Och sätta på mer skalper och baka av igen och så vidare. In och ut, in och ut, in och ut och så vidare. Men idag gör vi det bara back to basic, så enkelt som möjligt. Men de här kommer fånga fisk. Och de kommer kännas genuina liksom. Den ska ju vara lite avlång liksom. Lite korvaktig eller cigarraktig liksom. Där, nu börjar vi hitta någonstans formspråket. Här har vi då själva kroppen. Och då plattar vi till den lite grann. Så, då är den platt och fin här. Här har vi kroppsformen. Och tänker vi då att den här kommer vi ju rigga härifrån. Så klorna kommer komma ut här, eller bugs-grejerna liksom. För här sätter vi då antingen jigghuvudet, offset-kroken eller vad vi nu ska ha för något liksom. Då har vi den där. Sen så behöver vi då göra 2 klor och någon slags liksom spröt eller någonting. Så då tar vi då gör vi spröten först. Vi jobbar liksom inifrån och ut här liksom. Då rullar vi till den här lite grann, så. Då har vi ett spröt där. Gör vi ett till spröt. Ni kan ju bara tänka liksom, när ni ser och kollar på liksom Fångarna på fortet. Ni kommer ju göra av med så mycket skalpet så det finns inte. För när ni väl sätter igång med det här, det är skitkul alltså. Väldigt rogivande och terapeutiskt liksom. Jag får ett lugn av att sitta och pilla med det här. Så. Och så är det viktigt, när ni då sätter de här sakerna till, det ni bör tänka på det är att ni bygger ihop dem. För gör ni inte det, då kommer det bli gliper när ni gjuter av det med silikonet. Så kanske klon eller någonting bara sitter på en millimeters tunn plastisol sen. Och då kommer den gå av på en gång. Så ni måste tänka på att allting ska sitta ihop ordentligt liksom. Så, och sen så behöver vi då göra 2 stycken klor. Och då finns det olika tekniker. Vissa klor eller så, de gör man som en rund, liksom, som en kula så här. För då bouncear de lite grann i vattnet. Och vissa andra, då gör man som en liten paddelöverdel på dem. Liksom. Så att själva klon är platt, sen sticker upp en kant ovanpå. Och alla de här metoderna är ju till för att det ska ge en reaktion i vattnet där du tar hem dem. Jag tänkte idag gör vi lite klubbvariant. För det, vi gör det helt enkelt bara. Då har vi en shape så. Så tar vi bara och gör den lite mer homogen. Den blir nästan för stor.
Så plattar vi till den lite på sidan, för den ska vi fästa in här liksom. Så, ser ni? Sen kommer jag platta till den och tona ut den lite grann. Så vi behöver göra den lite mer avskalad där så att den får liksom ett liv. Där har vi en bra shape. Vi kommer snygga till allt det här och göra lite rister och grejer. Men det här är liksom ursprungs-shapen på den. Så, nu börjar det likna någonting här. Där så. Sen nu ser det ju väldigt basic ut. Vi ska snygga till det här lite, men ni börjar få en förståelse för vad vi börjar skapa här. Kräftimitation, någon form av liksom undervattens creature. Så tar vi en sån här eller en smörkniv eller vad som helst. Så ser vi till att de här liksom sitter ihop. Det är nästan det viktigaste här. Annars är det lätt att de ramlar av när man börjar fiska med dem. Om liksom själva bryggan mellan klon och kroppen blir för tunn exempelvis. Nu, som den är shapen här nu, den här skulle leverera fisk om du fiskade med den. Men jag vill ha den ännu mer levande. Sen skulle jag vilja göra en liten slott för en offset-krok i den också. Då tar vi en kniv, lägger vi ett snitt här i mitten. Så att det blir en liten klo. Och sen ska vi då snygga till dem här lite grann. Nu har vi lite klor på gång här. Så kan vi göra lite härliga mönster i de här, för då får vi lite levande liksom, organiskt. Och vet du vad man även gör när du gör de här mönstren? Då täcker man in de där små skavankerna också. Så ser det liksom mer homogent ut. Så, den har jag lite olja här, för ibland kan det vara bra liksom. Som exempelvis här ser ni att det blir lite hackigt, för då blir det lite torrt. Så om du tar lite olja, då får du liksom mer enkelt att smeta ut det så att du får en liksom jämn liten linje. Alltså det som är så kul med det här är att varje sånt här creature man gör här blir ju sin egen unika. Så ni behöver inte göra exakt vad som gör, utan hela den här videons funktion är att ge er inspiration till att göra det ni vill liksom. Men det här är såna enkla urtyper liksom, på creatures. Liksom. Så gör vi ett litet mönster här på den här också. Bara enkelt. Vi ska göra små liksom, såna här utstickningar. Vilket gör att det kommer bli lite mer vibrationer i vattnet på den här. Och här är det så, du fiskar den ju härifrån. Så här kan vi välja, antingen så vill vi ha mycket liv i den. Då skär vi dem ju ovanifrån, för då kommer vattnet tryckas in i de här skårorna liksom. Eller så gör det med andra fall, så kommer de vibrera lite. Jag vill ha lite liv i den här, så vi gör det ovanifrån. Så. Och sen så gör vi lite liv på ytan också. Det är lite som att rista ett ankbröst där. Så. Ja, ni den shapen på den. Det blir kanon. Nu ska vi bara göra ett par stycken små ögon där också. Sen tycker jag att den där är klar liksom. Den ser levande ut, den är enkel, den är härlig och framförallt den kommer att leverera fisk liksom. Nu gör vi ett litet överdimensionerat öga där. Så. Det var nästan för stort. Det är så jobbigt för den här. Den måste ju se abborrarna som följer efter den här. 2 stycken ögon. Jag ska snygga till dem lite. Det ser ju lite ut som en comic crayfish liksom. Det är halva grejen. Så, och sen så ska vi göra en liten slott här för en offset-krok. Så. Här har ni den. Crayman heter den. Den heter Mr. Crayman. Så har vi gjort en Dragon Tail och en Mr. Crayman. 2 stycken superhärliga creatures. Den där skulle man ju nästan kunna fiska havsöring tror jag. Med, som en liten borstorm liksom på västkusten eller i Skåneslätterna. Men nu ska vi baka av de här i ugnen. Kommer ta ungefär 5 minuter på 130 grader. Jag återkommer med lite stund.
Här är de. Kräftis och Dragon Tailen. Nu ska de här bara svalna av lite grann. Sen ska vi ta dem. Då har vi tagit lite en gjut. Vi ska göra våra gjutformar i de här. Så då kommer vi tejpa upp de här. Limma fast de här creaturesarna i botten. Blanda lite silikon. Ja, sen är vi game. Ska vi bara låta det här svalna lite grann. Yes! Okej. Moment of truth. När vi bakar av de här i ugnen. 130 grader. Typ 5 minuter. Nu är de hårda. De är inte stenhårda, men de är hårda så att det liksom... Ja, de har liksom... Leran har satt sig. Så nu ska vi göra våra gjutformar. Då har jag några vanliga små kartongbitar här liksom. Lägger man den i mitten sådär någonstans. Så behöver vi lite superlim. Så har vi här och sätter en liten droppe där. Det man vill åstadkomma lite grann med det här är att försöka få det så dikt som möjligt med botten i den här formen. Ett tips är ge lite extra tid till det här så att den sitter verkligen fast i botten. För när du då häller på silikonet sen så kommer det bli en så här perfekt liksom avgjutning runt. Om den inte ligger helt dikt då kommer du behöva klippa bort gjutskägg och grejer för då kanske silikonet kryper in mellan liksom kroppen och ett bete liksom. Så att lägg en minut extra på det här så att det verkligen sitter. Annars kommer ni svära lite på, för det förstör man ju formen nästan. Liksom. Den så ska vi ta vår lilla Dragon Tail. Abracadabra, I wanna reach out and grab ya. En gammal klassiker. Skriv gärna i kommentarsfältet vilken grupp det var. Okej, nu har vi limmat fast The Dragon Tail och The Bug. Ska vi tejpa upp de här. Sen ska vi gå igenom lite hur man faktiskt blandar RTV-silikon så att det blir optimalt. Så. Då har vi form nummer 1 klar. Ska vi gå vidare med The Dragon Tail. Då var det klart. Då sätter vi undan de här och så tar vi och blandar vårt silikon. Silikon, RTV-silikon, är ganska dyrt och du får bara en chans liksom. Och beroende på hur silikonet härdar, eller hur snabbt det härdar, så avgör det hur bra det är i sin detaljrikedom. Det vill säga hur mycket den kan återuppskapa detaljerna som är på det betet du har gjort. Ett av de vanligaste misstagen som många gör, det är att de höftar lite grann. Och bara liksom, det är väl inte så noga, vi slänger på lite grann. Eller att de tar för lite. Så länge du har haft härdare i, det vill säga åtminstone 1%, så brukar det gå att få formen att härda. Så om du höftar någon gång, för det normala blandningsradion är ju liksom 3 delar härdare på 100 delar silikon. Och ska du ha extra fin detaljrikedom, då kan det till och med vara en idé att gå ner till 2,5. Men då härdar det längre tid, för ju mer härdare du har i, ju snabbare härdare. Så om du exempelvis har skitbråttom och ska gjuta av en enkel sak, då kan du slänga i massor med härdare, för då härdar din form på kanske 10 minuter. Det går, det är inte optimalt, men det funkar. Vi har flera olika sorter med silikon i kiosken. Vi har även numera tagit in våran All Duty silikon, så har vi färgat vår härdare. Så att vår härdare är numera färgad, så att när du blandar silikonen så ser du lätt om den är bra blandad. Vår injektionssilikon, den är vit, det vill säga den färgen. Och våran top notch, den är translucent med en liten grön ton. Men nu kör vi! Och jag tänkte vi skulle ta våran vanliga All Duty silikon idag. När ni köper silikon av oss så får ni alltid med en sån här lapp där vi beskriver kortfattat hur det fungerar, hur man gör och så vidare.
En annan sak man bör tänka på med silikonet är även att blanda den i rätt temperatur. Exempelvis om du står ute i ett skjul och så är det 5 grader varmt där ute. Då kommer det ta lång tid för er silikon att härda. För optimal härdningstemperatur är mellan 20 och 25 grader. Och det är också en sak, om ni märker att er form inte har härdat och ni vet att ni har haft i härdare, då kan ni alltid stoppa in den i ugnen eller ovanpå ett element. I ugnen på lägsta temperatur, det vill säga runt 40-50 grader i några timmar, för då kommer härdaren att accelerera och härda ut till slut. Har det inte härdat ändå, då finns det ett hack till man kan göra. Då kan man hälla på lite härdare ovanpå formen. Så får den härda ovanifrån och in liksom. Och funkar det inte alls, tyvärr mina vänner, då är det bara gör om, gör rätt. Har ni inte fått med den här instruktionsmanualen när ni har köpt silikonet av oss, så finns all info på fliken där ni har valt er silikon. Det finns i en pdf-fil, bara ladda ner och kör. Okej, men nu kör vi. Här har vi då vår vanliga All Duty RTVA Green silikon. Och det är en miljövänlig silikon. Så att den innehåller lite mindre silikonolja. Vilket gör att en rekommendation är att smörja era formar då lite oftare. Plusset blir att den är lite snällare mot Moder Jord. Till de här 2 formarna kommer vi behöva ungefär 1,5 deciliter silikon till varje form. Så då tar vi och öppnar burken. Tänk på det också när ni jobbar med silikon. Det är jävligt kladdigt. Så ha någon duk eller någonting som täcker det ni håller på med. Och är olyckan framme så kan ni tvätta bort det med aceton. Däremot om ni har fått det härdat, det vill säga att det är blandat med härdare och ni får det på tyg eller kläder, då är det tyvärr nästan kört faktiskt. För det går inte att hämta upp eller liksom att väcka till liv igen. Har det inte härdat, då kan ni tvätta ur det med aceton. Då funkar det, men inte annars. Då har vi silikonet. Nu kollar det är ju vitt och fint och härliga grejer. Och sen har vi härdaren här. Kan man skaka den lite grann. När ni har köpt er silikon så bör ni använda den inom ett år. Och det är främst för härdaren dunstar lite grann. Och när den har dunstat tillräckligt mycket, då blir det som kristaller. Då är det svårt att använda den. Så att har ni haft en burk längre, då kan det vara en god idé att köpa en ny härdare och blanda med den silikonen ni har. Då funkar det bra som helst. Men här ser ni då den färgade härdaren. En liten grön ton i den liksom. Så lite aqua turkos. Och då behöver vi till de här 2 rackarna, dessa, behöver vi ungefär 3 deciliter totalt. Och ni vet ju, jag är ju för detta kock. Så någonting jag är ganska bra på, så är det ögonmått. Nu kör vi. Någonting jävligt härligt med att se det här. Liksom, Jag satt den. Där har vi den. Nu ska vi blanda det här med härdaren. Och då har vi ungefär 3 deciliter silikon här inne. På 3 deciliter så behöver vi ungefär 9 milliliter. Och en tesked är 5 milliliter. Så vi tar 2 teskedar. Så har vi ungefär 9-10 milliliter. Oj, skvätter lite. Så, det skvätter alldeles för mycket. Fan vad det skvätter. Så där så. Nu ser det ut så här ungefär. Lite som Hammarby. Blandar vi det här. Och då blandar det lite försiktigt. Så nu får en skön liten härlig liksom turkos ton. Så. Färdigt. Då tar vi The Dragon. Där har vi The Dragon Tail. Börjar vi bakifrån och häller sakta framåt i tunna lager så att det hinner sjunka ner i de här liksom, alla de här sköna små fördjupningarna. Så, då börjar jag alltid så får det liksom ligga och rinna ner verkligen i det. För häller vi på för mycket då kan det bli lite för tungt så sjunker det inte in i alla. Sen tar vi den här lilla The Bug, gör vi samma sak. Börjar vi uppe vid paddlarna. Häller vi här sakta så att det sjunker ner i alla de här små hålorna liksom. Så börjar jag alltid fylla så där
Och sen så, om ni kollar på The Dragon Tail här så börjar den sjunka in redan liksom. Ser ni hur det är? För det är ju ganska segt liksom, silikon. Och bubblorna kommer ju av, delvis av reaktioner mellan härdaren och silikonet, men även i att du rör. Då rör du ju in luft i den. Liksom. Det gör ju ingenting om det är lite bubblor i formen, alltså utanpå så. Men har du exempelvis en form som du vill ha slät, vi tar en kedjig eller någonting, då vill man ju inte ha en massa bubblor och sånt på. Då är just det här momentet ganska avgörande för hur resultatet sen kommer bli. Liksom. Nu ser jag, här börjar liksom, nu ser man ju hur silikonet börjar krypa in i alla hålor. Låt det stå lite tunt så får du verkligen krypa in i dem. Och då hade vi haft för mycket härdare här i, då hade det nästan blivit ojobbart nu vid det här läget. Liksom. Så tänk på det, blanda rätt. Jag skulle nästan säga hellre lite för lite än för mycket. Tar ni för mycket, du vet, det kan härda. Jag vet några gånger när jag har gjort formar när jag har varit för ivrig och bara häftat för hårt. Liksom. Då har det nästan nypit innan jag har hunnit hällt hela silikonet. Och då har du slängt bort ganska mycket pengar på ingenting. Liksom. En annan grej då, har du misslyckats med den formen exempelvis och ska göra en lite större form. Då kan du ta den gamla silikonformen och så kan du riva den på ett rivjärn eller i en matberedare eller hacka sönder fint med en kniv. För då kan du blanda ut den med det andra silikonet du har. För silikon på silikon, de gifter sig med varandra. Och då blir det som en utdrygning utav silikonet. Då går det inte åt lika mycket silikon av det andra. Tänk då bara på att exempelvis våran top notch silikon, den är inte kompatibel med all duty eller injektionssilikonet. De är olika blandningsgrader på. Så att de gifter sig inte med varandra. Det går helt enkelt inte att göra. Yes. Nu är vi klart där. Det är nästan som att baka det här. En sån här form, exempelvis hade vi gjort en kedjig, en stor kedjig, typ eller en stor jigg helt enkelt. Som tar lång tid för sig att svalna. Det vill säga att det kanske är till och med 1 deciliter plastisol du behöver. Då tar det ju lång tid för formen och och plastisolet att stelna ihop. Och det i sin tur gör att silikonformen kommer bli varm. När silikonformen blir varm, då töjer den på sig lite grann. Det behöver vi inte oroa oss för den här typen av formar. I och med att den blir varm så kommer du även behöva mer silikon till formen. För att det ska kompensera att den liksom rör på sig eller förstoras liksom. Det behöver vi inte med de här små, för de här stelnar fort. Så brukar jag alltid göra så här. Den här typen av former då vill man ju ha så platt som möjligt. Så då brukar jag sätta någonting lite tungt ovanpå bara för att trycka ner den så att den verkligen ligger helt plant. Nu sätter vi den här och det här kommer härda på, som vi har gjort det nu, och det är väl ungefär kanske 20-22 grader här inne. Jag skulle säga cirka en timme så kommer den här vara användningsbar. Om den inte är det, så ibland när du har väldigt lite, då kan du ta upp till 4 timmar, ibland till och med 12 timmar för den. Det där är lite beroende på hur du blandar och temperaturen du är i. Men har ni bråttom så kan ni alltid köra klart dem i exempelvis en ugn på 40, 45, 50 grader. Eller ovanpå ett element, för då går det snabbare i härningsprocessen. Och det är så jävla kul att gjuta av dem här, för det är ju det spännande liksom. Nu är det moment of truth. Det här är alltid det roligaste när man öppnar en ny gjord silikonform. Liksom. Man vet inte riktigt hur det ska bli. Men det är spännande. Jag gillar det här. Det är liksom ett litet extra moment. Ja, man ser verkligen att den har krypit in där i alla... Superfina. Då finns det ju en grej med, när du jobbar så här med skalpet. Skalpet är ju ganska, vad ska man säga, det är lite fragilt liksom, det spricker lätt. Så att den här små typen av formar med så här mycket detaljer i sig, du ser den sprack på en gång. De går lätt sönder liksom.
Men alltså kolla bara här hur otroligt detaljrikedomt det är liksom. Så brukar jag alltid göra så att när jag har gjort de här så här enkelt, då sprayar jag upp dem. Man kan använda silikonspray eller någonting, men då med lite sån här typ av fett, du får en väldig glans i det liksom. Så att, det ska bli jävligt kul att gjuta av den här. Den här kommer ju gå att använda en gång till om man limmar ihop den. Men här ser vi precis det vi pratade om sist och försöka ha den så dikt som möjligt. Nu har den släppt. Så då har silikonet krypit in här lite grann halvvägs under kron och under de här tentaklerna. Så då börjar vi med, och det är bra att det här händer, för då kan jag visa hur man gör för att liksom fixa till det. Men ser ni när jag drar med fingret, då ser ni att det är silikon längs hela vägen. Då lägger man bara ett litet snitt så här längs med. Då, första skedet handlar om att få ut mastern liksom. Sen kan man justera allt det här andra i efterhand. Så, då har vi den delen. Se om vi kan få ut klorna hela då. Ja. En klo. Kanske har den satt. Klo. Och 2 spröt. Och här ser ni hur tunt silikonet har lagt sig. Då kan vi justera upp det där bara med en liten sax. Det trimmar de här små gjutdetaljerna. Och så här blev den lilla kräftbaggen. Nu är inte den smörjd, och det finns 2 orsaker till att vi inte har smörjt de här. För om vi skulle vilja ha en glossig yta när vi göt av mastern, då skulle vi ha smörjt in de här innan med någon typ av fett. För då hade vi fått glansigt och fint. Men creatures vill man ibland inte ha helt glansiga, utan man vill ha dem lite murriga. Men genom att inte glansa upp den här innan så ger det en valfriheten och möjligheten att kunna glansa det efteråt. Om vi hade glansat formen, då kommer alla jiggar vi gjuter vara glansiga hela tiden. Men ibland kan det vara väldigt, väldigt kul att ha exempelvis en craw eller en creature eller någonting som är lite dammig liksom. Oglossad. Så, men nu ska vi glansa upp de här, för då när vi gjuter det sen så kommer det synas bättre alla detaljer som vi har när vi filmar det. Så bara lite VD40 i den här. Så är vi som hemma. Jag tänkte vi kör lite klassiskt. Vi börjar med att göra en Junebug-variant. Junebug är en sån här jätteklassisk bassfärg. Man kan säga att det är en transparent lila med glitter i. Och det är lite olika glitterblandningar. Men det vanliga är att man kanske har en grönt glitter eller ett blått glitter. Även guld kan man ha. Jag tror vi ska ha lite blått och... vi ser vad vi har där borta. Och sen gör vi en till. Då gör vi en hot claw kiwi på den här kräftvarianten. Och då kan vi göra den här padden lite hot claw. Eller så bara freeze-basear vi bort där borta och ser vad som händer. Nu kör vi. Det ska bli superspännande det här. All right, då har vi förpreppat lite plastisol här bara för att spara lite tid. Nu kör vi. Creatures är ofta bra. Det beror lite på vad man vill ha, men man vill ofta ha extra soft plastisol. För att få dem lite mjukare och fina. Och vi börjar göra den här Junebuggen då. Och då är det ju ganska basic. Vi behöver ju bara... Det är en enfärgad jigg. Så vi tar hälften av den här, för det går inte åt mycket plastisol till den här typen av grejer. Så, och då använder vi kioskens lila färgpigment. Det passar jättebra till den här typen av grejer. Och den är otroligt... Du behöver liksom bara en ton av den här. Vi börjar med det där lilla. Så bygger vi upp färgen kring den liksom. Det är det här lila tonen vi vill ha. Det ska inte vara för mycket. Den ska vara transparent. Så att glittret kommer fram. Och här har vi nästan... Jag skulle säga att den här är perfekt den där. Jag såg hur lite det var. Det var liksom bara... nästan ingenting. Och sen kör vi lite blått glitter i. 0,5 mm. Så. Kolla, här har vi tonen på den. Otroligt skön lila. Translucent liksom. Väldigt Junebug-ish. Så, nu kör vi lite blått glitter, 0,5. Och då kan man ju välja hur överdressat man vill ha det liksom. Men
Jag tycker inte det ska vara för mycket. Och sen kör vi lite Pearl Flake glitter i också. Bara för att få det liksom en annan brytning. Nu häller vi den här på en gång. Så, det var den. Och så kör vi kräftan. Nu är sanningens ögonblick här. Den här lilla dragon tailen här. Ska vi se hur den blev. Oj, oj, oj. Den ser riktigt juicy ut alltså. Ja, den här blir helt magisk. Jag ser just det här organiska jag pratar om. Den ser nästan levande ut liksom. Det här är svårt att få liksom maskinellt, det här levande. Den här lila blir så otroligt transparent och homogen. Så kommer det där blåa glittret, det där pearlglittret. Ska vi se hur den här lilla creaturesen blev då. Jag kollar här, bara den här lilla rörelsen, otroligt mycket liv det är. Det är den softa plastisolen liksom. Där, och så offset-slotten där. Kör en origgad eller kanske med bara 5 gram eller någonting. Dra igenom den här liksom, genom botten och bara liksom hoppa hem den. Ser ut som en liten kräfta eller en... Ja, fantastiskt cool. Här har ni dem, 2 creatures. Det här är nästan beroendeframkallande. Det är så roligt att sitta och pilla med. Och det kräver så lite liksom. Och de här kommer leverera big time. Och sen då, för att ta bort det där mellanrummet så kan man göra det så här. Bara värmer man upp lite grann.